titta på en idrottshändelse som har följt mig genom mitt liv igen. Och vi ska tillbaka till sommaren 1982, det vill säga den 6 juni 1982. Jag var 11 år gammal och det oändliga sommarlovet var i faggorna. Som sagt var, vi är på den 6 juni och då en tennismatch jag aldrig ska glömma utspela sig. Och hans motståndare prövade allt och olika taktiker, men han höll sig till sin plan. Sliceade bollar från basplan helt enkelt. Jag talar naturligtvis om Mats Wilander. Som 17 år och det är 9 månader gammal vinner Franska öppna. Och det är mot storfavoriten och jag tror han var en gruskung, jag minns inte riktigt. Men Guillermo Vilas. Jag kommer ihåg, det var en solig dag. Och jag kommer ihåg att vi hade fått jag tror vi hade en ganska ny färg-tv då. Och 26 tum, det var en jättestor bild. Och jag kommer ihåg att jag gick ut och den här matchen var jättelång, den var 5,5 timme. Men jag kommer ihåg själva känslan av att här står en 17-årig svensk och möter den här världsspelaren på ett klassiskt ställe, Roland Garros. Och jag tror lite grann att det kommer att prägla tidsandan, just den här vinsten av att vi kan, fast vi är från Sverige. Han blev den matchen den yngsta vinnaren någonsin av Franska öppna. Där och då, samtidigt så startade en era i svensk tennis med Wilander, Stefan Edberg, Jocke Nyström, Anders Järryd i spetsen. Och det svenska tennisgängen skulle bjuda mig i synnerhet och svenska folket i allmänhet många grymma stunder på tennisbanan. Men det kommer vi att återkomma till. Men just det här, den 6 juni 1982, Mats Wilander, Guillermo Vilas, med de här evigt bollarna från basplan från Mats Wilander. Det här bollarna från basplan kommer att bli hans kännetecken. Han var aldrig någon suverän nätspringare som Stefan Edberg. Men han var bra och han höll sig alltid till sin plan och han var mycket bra grusspelare. Det var en idrottshändelse som har följt mig genom mitt liv och lite grann präglat hur jag ser på idrott. Men det var allt för mig för denna gång. Vi ses i nästa video. Glöm inte att trycka på prenumerera-knappen om du gillar det du ser. Tryck på din klockan. Vill du stötta mig? Alla info finns under videon. Ha det gott så länge. Hej!